Hej och välkommen till Preppertankar. Idag så tänkte jag att jag skulle visa hur man kan göra sina egna 24 timmars rations, alternativt 48 timmar. De här har jag gjort själv genom att köpa de grejerna jag vill ha. Men man kan ju köpa exakt det som man själv tycker om. Som sagt, det här blir en 24 timmars ration för en person om det behövs väldigt mycket energi. Alternativt för 2 personer under 1 dygn eller en person under 2 dygn. Och nu ska jag visa vad jag har packat i min rationpåse. Då har jag först 2 pastarätter. Det är 2 portioner i varje. Och varje påse innehåller alltså 660 kilokalorier. Så en portion är 330 kilokalorier. Så då kan ju det här vara lunch för en person. Om det är mycket krävande. Eller för 2 personer om det är mindre krävande. Alternativt för en person under 2 dygn de här då. Så att då skulle den här kunna vara lunchen och den här middagen. Beroende på. Sen har jag en påse nötter. Den innehåller så mycket som 1100 kilokalorier den här. Så 100 gram innehåller 550 kilokalorier. Och det är ziplock på den här, så den kan man öppna och stänga hur man vill och när man vill då. Sen har vi 2 portioner med gröt. Och de här innehåller 135 kilokalorier per påse. Sen så har jag nötkräm och kex. Varje nötkrämspåse innehåller 105 kilokalorier. Så det är 210 kilokalorier totalt på de här 2. Och varje sån här kexpåse innehåller 220 kilokalorier. Så de här 2 är 440 kilokalorier tillsammans då. Sen så kommer vi till varm dryck. Då har jag 2 påsar med kaffe och 2 påsar med varm choklad då. Och då har jag räknat ut att varmchokladen innehåller 105 kilokalorier per påse och kaffet innehåller 75 kilokalorier per påse. Och sist men inte minst så har jag dryck. Det här är alltså påsar med pulver då, som man blandar. Varje påse blandar man med en halv liter vatten. Och då har jag räknat ut att varje sån här innehåller 10 kilokalorier. Så det är inte så mycket näring i varje, men det är mest för att blanda ut med vatten så man får något lite roligare kanske att dricka. Och då när jag har satt ihop det här, då har jag tänkt så här. Att till frukosten, då vill jag ha, om jag är ensam och det inte är för krävande aktiviteter, då vill jag ha det här till frukost. Kanske en kaffe också. Eller O'boy, det kan man ju välja själv vilken man vill ha. Och då tillsammans, de här frukosten blir 565 kilokalorier. För att den här innehåller ju 220 kilokalorier
kexen alltså. Nötkrämen 105 kilokalorier. Gröten 135 kilokalorier. Och kaffet är ju 72 då. Och väljer man O'boyen så är det ju varmchokladen, så är det 105 kilokalorier. Skulle jag välja varmchokladen, då blir det totalt 565 kilokalorier. Och väljer jag kaffet då blir det ju, vad blir det, 13 kilokalorier mindre då, så det blir ju 552 kilokalorier. Och då kan man ju ha det här då liksom för en person på morgonen. Eller om man är väldigt hungrig så kör man dubbla satsen då. Eller så kan man ju faktiskt spara en sån här till ett mellanmål också. Det gör man som man själv vill. Det var frukosten. Lunchen, då tänker jag att man vill ha pasta. Och då blir ju en portion 330 kilokalorier. Och efter lunchen så tar jag lite nötter. Och då tar jag 50 gram nötter då, och det blir ju 105 nu ska vi se, inte 105, 275 kilokalorier för 50 gram. Så tar jag halva den påsen och 50 gram av den påsen, så blir det 605 kilokalorier. Och det är väl ungefär ett normalt målmats kaloriintag. Kanske lite mer, men tycker jag låter bra. Och samma till middag då. Då blir det också pasta och lite nötter. Ja, och sen under dagen så går man runt och dricker lite vatten då. Så totalt då under dagen så kommer jag få i mig 1877 kilokalorier om jag sprider ut det här på 2 dagar. Om jag är ensam. Och den här tycker jag är ganska lagom för en bug-out bag. Alternativt en lättare vandring under 2 dagar. Ska jag ut på någon väldigt krävande vandring där jag går flera mil per dag, då kanske den här påsen med 3754 kilokalorier kanske bara räcker för en dag. Beroende på hur stor man är och hur mycket energi man gör av med. Men jag har satt ihop de här lite grann i tanke med att jag ska kunna få i mig näring under... Jag plus en till ska kunna få i sig näring under en dag. Hyfsat. I en bug-out bag så behöver du kanske inte ha 3700 kilokalorier på en dag, utan du vill få i dig någorlunda med näring så att du orkar liksom. Ja, där har ni ett litet tips på vad man kan packa i. Som sagt, man sätter ju i det man själv vill ha och det man själv tycker är gott. Och det här har jag valt då jag tycker att det är en ganska bra portion, och jag tycker om de här maträtterna. Och den här påsen, hela påsen, blir inte så dyr. Jag har räknat ut att en sån här påse går på cirka 150 kronor. Och då blir det ju, kan man ju säga, 150 kronor för 2 dygn då.
Det tycker inte jag är så farligt. Jag har de här i förvaring då, flera stycken såna här. För då kan jag bara ta en när jag ska gå ut på en vandring eller om man behöver evakuera eller liknande. Då kan man bara snå åt sig en påse och då vet man att man har käk för minst en dag. Så det var ett litet tips från mig hur man kan göra. Kommentera, likea, subscriba. Så ses vi i nästa video. Tack för mig.